Hey, welkom en de her en ik ook Rian. Jag ska lösa det gamla nationalprov för matte 3B hösten 2012. Vi ska börja med ettan här nu som ni ser här. Det står att vi kan inte använda digitala verktyg, så vi ska försöka. Okej, ettan där, vilken är den fjärde termen i den geometriska summan 2. 2 multiplicerat med 3. 2 multiplicerat med 3 och upphöjt till 2. Om ni tänker så här att det finns 3 hela tiden egentligen här. Så den här är exakt samma som den första termen. Varför det? Därför att 2 kan man skriva 2 multiplicerat med 1 egentligen. 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 0, den här är 1. Och den andra är 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 1 egentligen. Och den tredje är 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Den fjärde måste vara 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 3.